alla darlings, nu är det dags för ett nytt YouTube-inlägg. Jag sitter här på mitt favoritcafé och vloggkontor Mocco. Och jag är sjukt busy just nu, men det är ändå dags för min klassiska brunch. Som består av lite champagne, en chocolate chip cookie, chokladdoppad chokladboll. Och som ni ser så har jag lite solglasögon från Lensway här. De har faktiskt massor av olika fashion brands till bra priser. Och jag tänkte att ni ska få hjälpa mig vilka jag ska ha i Barcelona nästa vecka. Eller så har de ett par lite mer spisiga från Lespex. Supercoola verkligen. Så ser de ut. Vänta lite. Hallå? Hej! Ja, vi ses på NK sen. Gud, jag har sett deras nya selfie sticks. Jag måste ha dem. Ja, men du, vänta lite bara. Tack till Lensway och tack till alla bloggläsare. Vi hörs snart igen, darlings.